should have said acid crime. Also, add if you have to keep running water. Fucking go karts, man. Please, driver. Не крашай. Shit, de håller på att jaga dem som är logg. Jag tror att de sänker dem. Easy. Du har ställt mark i hytten, va? Oh, you're shit. Är det en elmotor eller har jag en motor? Det är nog tygen. Jag har hört ingenting. Nej, inte heller. Jag har bara Tesla. Lycka till, Satan. Tack! Now I kill people. Jaha, ska vi åka vidare? Ja. Kan jag skjuta saker? Ja. Åka upp lite norrut. Drömmen är hotat att man loggar med den här alltså. Alltså jag är vanare, jag kanske blåser skallen av det typ om du, ja, om du är väl. Höger, höger, höger. Det kommer en lodge eller någonting här längs med vägen. Okej, vänd om, vänd om, vänd om. Jag bara skojar, Emre. Okej, fuck that shit, vi kan inte penna någon. De passerar oss, de har ingen. Åker vidare norr, nordväst om. Mot refugi. De är bakom oss. Kör runt lite raider va? Borde ha sammanstöd snart. Vi kör runt gatorna, fan. Jag kan bara rotera runt 180 med den här, inte 360. Ja, just det, just det. Fuck, hitta på... Rakt fram, rakt fram, rakt fram. Mycket skyttar som samlar sig i området där vi ser. Jag hoppar ut och sänker honom med... kör den där bilen. Öj, fordon. Ja, det sätter på en väst. Bil, alltså, det är för ryssen. Tracked west. Kajer, tracked west. Ja. Yep. Nordväst. Jag är med mamma. Jag är inte helt underröd, jag tänkte göra med mig. Den droppar jättelite. Ja, skydd, skydd, skydd. Han är trackad. Bandat en Brad. Ammo ligger. Jag lever fortfarande, så om det här funkar, plocka upp det snart. Ja. Där vart vi hade... Han poppar smoke. Ja, kom igen, kör. Jag resar. Muliman, Malimun. Po, I need you.
Han har smågat, kom in, pusha över på. Nära dig Engberg, riktigt nära. Ja, då drar Brad nära fel. Nej, han är bandad. Kajer uppe. Jag kommer skjuta direkt, var beredda. Vart är han? Ja, back. Han är jättedörd. Bravo. Fan vad jag älskar den här. Jag kommer sänka den här. Rearma på jeepen. Ja, jag skjuter. Oj. Han är nere. Snyggt, jag behöver... Eller, jag kan patcha mig själv. Jag behöver! Jag fick han inte någon av oss. Han var väldigt ivrig när han såg tre pers. Ja, men lite så. Min inställning just nu är att jag är typ för trött för att bry mig. Jag bara gör det här så att man ska få sin MG3. Mhm. Ja. BRB. Ni kan åka vidare, jag tror jag går upp till Cornet-biten och chillar med dem lite. Gör det. Lycka till. Ni har skjutit jättenära er toker på. Ja, vi hade ni samma stöd med en sniper här, men de... De blocknabben där nere, så de håller på att ösa över floden mot... Och ta vänster här då, så försöker vi understöra dem. Jag ser vad det är på bok. Tycker mig. Ja. Så. Kanske inte ens det man har haft. Men man får ju testa. Ja, eller skitbil. Boys, Davis tar vi och spanar in och springer mot commercial. De tar mig mot... Det var no shit någon som sa det till mig idag. När jag körde commander och han körde skåp. Nice. I'm a strong independent Middle Eastern Alliance in the jag sa att han skulle sätta ner rally. Han sa med Mårten, du sa hoppa av mot Mårten då. Då sa han, då tänkte han ju på Tudu. Ja. Oväntat att det blir polis. Stridsvagn har smått nu va? Nej, det är fänst, ingen stridsvagn. Ja. Alltså man hör så fort Satan. Jag hörde ryktet att det är en striker, utan är det sant? Mycket. Funout, har ni sett hur lite den här kulsprutan kostar? Alltså igen. Okay, well,
those guys northwest, they just crossed. McFang for the French. Striker destroyed. Nice sikt på den där. Ja, tvärn. Så, men kan du rangea den också? Jag vet inte faktiskt, jag har aldrig testat den. Nej, jag tror inte du rangea den. Men den går upp 800 meter liksom, så det är... Okej. Ja, cordbill är sist som vanligt, alltid långsamt. Det är folk väst, nordväst någonstans, men jag ser dem inte. Två, sex, nio, taket. Cesar byggnad bakom den i den områden den skjuter. Väst nere på gatan, southwest on the street. Somebody comes in this close, Door blocking, door blocking. Blocking. Come on, go. You can pick ammo up. Säga det här, men jag tycker om den här. Tycker om kartan. Kartan är, ja, den var okej. Okay.
väldigt svårt för statsman. Jag gillar den. Den har mycket alltså skrymsler och bråk. Nu är det folk uppe på taket där vi var. Spela komp. Vi är nära mig liksom på gatan norr där. Going. Moving. Move away from the bomb. They will be mad, yo. Fan vad snuskig position du står på. Den är lätt. Southeast from us. I'm gonna go and check him out. But you can just like run away. Vad sa han? Nej, jag vänt. Jag lyssnar. Varför strafe oss? Varför strafe Amanda sådär för? What the f- That's depressing. Bop. You have enemies I here. I thought enemies the, I'm dead. I thought the big fucking MG3 could handle it. I just run on by, but... Hey, Bop. Nope. Bop. Still a lot of enemies here. Visst var det där hubben var va liksom? Jag tror det, jag tänker snö och jag lite... Jag vet inte vad han har för mig, det är där också. De kommer en bröd! Jag är sugen på en lodge, så har jag precis bredvid. De har försökt tumma den två gånger och försöka flytta. Fortsätt hålla dem gisslan, jag ska springa in i hörnen. Ja. Nej, jag har den just nu som gisslan och jag känner att de börjar... Shit. Ja, du... Jag är på sju trej där. Ja, du är bara välkommen till resten av alla. Ja, han vet att jag är här. Ut, 105. Sänk. Striker, eller Brad är nere, striker. Bradden är... Bradden död, det är skyttar Conny, jag ska gå in. Jävlar. Faktiskt, jag springer mot Abbe. Nej, alla då. Titta här. Ja, jag hör det. Han lever fortfarande. Mhm. Jävla bössa och hoppa. Den är strong. Jag vill spåna hubben som är nära. Conny rullar hit och räppar. Eller kan du ta det till mig, tror du?
Ja, vi kör läsord. Eller ja, han kör. Holy fucking shit. Fick ni radion allting där borta? Please heal me guys. Please. Really need them. Yes, och då ska du ha ammo också så. Bara fyra mag. Har du det eller? Jag kan ta ett mag i alla fall. Ja, jag är ju rifleman. Ja, sen om du har fått på sig eller inte, det är någon svar. Det här vet du. Den är fan smockfull. Fitta. Dås. Vi läste den här vän. It's down? Yes, no. Nej. Bränn lite in. Blå, blå. Good job guys. Medic. IRS user. Enemy close, enemy close. Medics in the two medic dead Shingo. Guys. Yeah, nice. I get you soon as I said. Relax. Woo! All is good, my friend. Take, take. Fuck, I'm waiting for this. What the fjävla? Mark. Den basar om jag får. Basar är ett fint namn. Marknad om jag får be. Den är inte basar. I de här länderna så är det basar. Inget annat. Jag sen kollar runt lite snabbt och sen ser jag om du är osäker på om det är jänkare eller... Det är akkurat där. Kommer lägga all den. Ja, för den är borta. Den fyran här. Baptista va? Lyssna, Baptista är igång. Lyssna, säg. Lyssna. Ser du den hubben norr om oss? Det är bottenvåningen. Och raden också. Där. Om ni vill attackera. Där är ingen hubb. Skjuter från moskén, eld från moskén. Säg vart horan är så ska jag blästa. Får jag ingen kikare heller. Uppe i moskén, jag såg han. Uppe i mina letar. Upp igen då, jävla amerikan. Jag springer över vägen. Kanske kommer ut. Där. Jag ser honom, han pikar. Han skjuter. Japp, jag tog två. Men hubben är här så det kan komma fler. Alltså,
bakom grävmaskinen. Såklart du går in i en jävla sping. Alltså, sorry, men Baptiste har rätt. Där en abdel. Det är skitmånga som kommer därifrån. Aj, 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 aj. Jag sa bara nej, det är inte ett jävla smär. Det ser ut som en kvinna som kajs i källaren på hela kvällen. Alltså den är så jävla stor. Så jävla fin. Har du varit taskig mot dem nu, Kaj? Nej. Bara lite. Kaj, du vet att du inte får mobba motstånd. Vi ska ta crossroads. Är inte här, börja springa. Tack.
PT strike. Kolla på mina kills, eller mina downs och mina... Blir